Nu är de nya Transformers här. Bumblebee! Det går snabbare än någonsin att avslöja de förklädda robotarna. Mega Instegs Bumblebee är en del av den helt nya Transformers-filmkollektionen. Wow. Tillsammans med Flip and Change, Power Battles och One Step Changers du kan hämta gratisappen nu. Den största Dinobotten av alla, Grimlock, är 50 cm hög och kan transformeras i ett steg. Nya Stomp and Chomp Grimlock kommer med en speciell Optimus Prime-figur. Säljs bara på Toys R Us.